Tjenare och välkommen! Välkomna! Känner ni igen varandra eller? Om inte så hoppas vi gör det snart i alla fall. Jag som är Brassarn, eller Alexander. Bra vilket som. Och de senaste 2 åren så har jag tränat en jädra massa armbrytning. Jag har träffat en jädra massa armbrytningskunniga personer. Många med fina meriter. Jag har lärt känna många. Och jag har också tävlat en del i armbrytning då. Och på den här bakgrunden så har jag nu valt att starta en ny kanal. Jag har en till kanal när jag får kika på också. Där ligger det en massa gamla armbrytningsvideos just nu då. Men tanken är att allt som har med styrketräning, armbrytning, sport, kostlära, rehabilitering, allt sånt där kommer hamna på den här kanalen då. Det gör det dels lite lättare för mig. Jag kan dela upp mina intressen lite. Men det gör det också enklare för er att delta, ska jag tro. För associerar man sig med den här kanalen, eller med mig på den här kanalen, eller vad som helst som ska kunna hända på den här kanalen. Då vet man att det är väldigt nischat va? Kring styrka, sport, armbrytning, etc. Och det är till min fördel då. Jag har också planer på att försöka utforska lite om det går att tjäna pengar på det här med YouTube. Det är inte lätt idag. Och jag har liksom inga krav på eller mål att jag måste få in pengar på det sättet. Men jag har lite idéer. Jag tror man kan ha lite spons. Man kan också liksom bygga upp kanalen på ett sådant sätt att man inte bryter mot några copyrights-lagar och liknande. Så, det var lite bakgrund. Vad händer idag då? Jo, jag kollar dagsformen lite. Jag har precis vägt mig. Jag låg på ungefär 81-82 kilo. Så jag är lite lättare än vad jag var vid den här tidpunkten för 1 eller 2 år sedan. Då. Och det har att göra med att jag har inte orkat styrketräna eller gymma så mycket. Jag har fortfarande brutit en del arm då. Så att all armstyrka är kvar förhoppningsvis. Och alla muskler också. Men jag är lite mindre över rumpa och ben och bröst och allt sånt annat. Men jag ska träna sånt också, så det kommer hända mycket grejer. Jag har ett bra utgångsläge. Potentialen finns där va? Ja. Och varför börjar jag med armbrytning då? Jo, för att jag har alltid fått massa kommentarer på mina armar sedan jag var yngre. Jag började styrketräna när jag var 18. Då var det inte så populärt styrketräna. De flesta gjorde det hade de sportade på. Jag styrketränade bara för att styrketräna, inte ser man för det. Jag har alltid fått höra att jävlar vilka armar du har. Jag tror att jag har lite, vad säger man, jag har bra chans att prestera armbrytning. Har jag lärt mig allting och inte väger allt för mycket då. Ja, nu ska vi se. Ni ser faktiskt lite utav mina priser här också. Rage Cup i Danmark. Tog jag en tredje plats minus 78. Jag vägde lite mer än 78 under tävlingen då, men det var okej. Iron Brothers tog en tredje plats också. Jag vet inte, var det K1, jag tror det. Här är min första medalj, Bayern Ormbärs. K2. Och så här ligger det till va, att först har vi novis. K2, K1, Pro. Och det här kan se lite olika ut beroende på vart man befinner sig då. Men K2, K1, Pro, de är bra att komma ihåg i alla fall. Så jag har inte tagit någon pro-medaljen, men jag har en guld från Dalabrytet här i vänster, K1 då. Så jag är precis redo att ta mig upp i pro, förhoppningsvis. Så, det var lite bakgrund. Jag har vilat hela sommaren nu. Jag har inte styrkat träna någonting. Jag har varit tränat lite armbrytning så, men jag har en skada. Eller någon sorts liten förslitning i armen, den högra. Jag har lite ont här. Specifikt märks det här om man går upp och möter på höjden här. Applicerar jag tryck ut där så känner jag att det strålar ner i armen här va. Och det har gjort att min högra arm presterar sämre. Vi får se om den kommer tillbaka. Jag är högerhänt så det här är min bästa arm egentligen då. Men vänstern har gått bra och den är hel fortfarande. Och det känns jävligt skönt för då har jag fortfarande något att tävla med va. Men förhoppningsvis så kommer armarna vara hela framåt båda två.
Jag kommer vara starkare än någonsin. Jag kommer ha mer kunskap och stöd runt om mig. Så att jag tror att det finns en god chans att jag kan börja bryta mark på pro-nivå då, här i Sverige. Och vem vet, det kanske också finns möjlighet att ta sig ut i världen med andra brytningen då. Jag hoppas att vi kan motivera varandra och ha en jävla massa kul på vägen också. Har ni tips och liknande så skriv en kommentar. Jag ska också länka en Discord. Och i den Discorden kommer vi ha liksom en kanal för tips. Vi kommer ha en kanal bara för skitsnack och chatt och sånt där. Och en mer för liksom armbrytningsresultat och tävlingar. Ja, det var lite, säger man, lite uppstart här. Jag håller på att vippa igång maskineriet. Kul att ni hittar hit. Jag hoppas att vi ses snart igen då. Och om ni verkligen vill ses snart så nästa helg så är det stor tävling i Mjölby. Och det var där allting startade för mig för ungefär 2 år och 3 månader sedan då. Då tränade jag första gången på en stor träning i Mjölby. Och nu på lördag är det en sådan då. Jag tror att det kommer bli kul. Det kommer dyka upp många kända ansikten. Och därifrån tar vi det vidare helt enkelt. Ha det fint!